Vilken utbildning ska du välja? När du hör den frågan så händer det mycket i kroppen. Meningen går in i örat och signalen går sedan vidare till hjärnan där ljudet tolkas. Och när du ska svara, då måste du tänka ut vad du vill säga och sen klä dig i ord. Hjärnan kopplar ihop vilka ljud som ska användas, sätter ihop dem i rätt ordning och skickar signalerna till musklerna i munnen, halsen och lungorna. Och hjärnan samordnar musklerna så snabbt att du inte ens hinner tänka på det. Men ibland går det fel. Någon snubblar på orden och någon annan glömmer bort vad man skulle säga. De här svårigheterna kan vara medfödda och andra kan orsakas av en skada. Det är här logopeden kommer in. Logopeder, de hjälper folk med olika svårigheter inom språk, kommunikation, tal och röst. Och logopedprogrammet, det är en 4-årig utbildning. Och gillar du medicin, lingvistik, alltså språkvetenskap och psykologi, då är det här helt rätt för dig. Från fjärde terminen då har du praktik och får redan då undersöka och behandla patienter. Ja, med handledare som stöd såklart. Så om du tycker det här verkar spännande och samtidigt vill hjälpa människor, då kanske logopedprogrammet är något för dig.